tänkte fortsätta röja där jag slutade igår och så jag hittade en jädra massa trattkantareller också, så jag tog med mig svampkorgen. Men det blir väl en liten kopp kaffe först i vanlig ordning. Att det blir från det, det hade ju varit grymt. Hallå? Ja, uppstoppningen är ju lite sådär. Oh,
Det är så jävla gött när man får till de här goda vinterna. Den som ser det dummaste vinter. Precis, och så även bara göra ringen liksom från fingeravtryck och kladd. Ja. Det är bara bra att byta. Ja, det är klart i alla fall. Man får ju hinna spela sin dom också, så att säga. Grabben.
för sånt händer inte hur som helst. Nej. Till dig eller er eller vad? Okay.